Jonas Landolse här. Jonas Vildmark, Bushcraft Center på Lienshyttans herrgård i Riddarhyttan. Det är här vi är nu, på gårdens slöjdverkstad. Så här mysigt har vi här. Här bedriver vi kurser i fältmässig slöjd. Där man får lära sig hantera kniv, yxa, såg inte minst. Det blir en del byggnadsvård också. Och en hel del andra sorters gamla verktyg också. Det är helt underbart med den här gamla kulturen. Men det jag ville visa er här idag, det är Hultafors nya yxserie. Hultafors Premium Access. En fantastiskt trevlig satsning av en anrikt företag som har historik som går tillbaka till slutet av 1600-talet. Man har gjort en fin förpackning av historiken tillsammans med produkterna. Minst sagt bushcraftmässigt trevligt förpackat. Med stor respekt för kulturen och de här fantastiska verktygen som håller så god kvalitet. Vi ska vara väldigt stolta över våra svenska yxor. Hultafors Premium Access, rykande färska, lanserades för en vecka sedan. Både i Tyskland på IVA och i Älvsjö på Explore för detta Vildmarksmässan. De här yxorna kommer att finnas till beskådan och kläm och känn här på gården under Bushcraft Sunday den här helgen. Så varmt välkomna om vi vill kika närmare, men jag tänkte köra en liten kort bara presentation av yxorna här nu. Först så har vi Ågelsjön, minstingen, en trevlig yxa att ha i bältet med sig i ryggsäcken eller bara när man gör lite kaffeved hemma vid kakelugnen. Ett halvkilos yxhuvud med en 9-tums skaft. Snäppet upp har vi ett halvt kilo skallet igen, men med ett längre skaft då, en 16-tummare. Och det här heter ju numera Hultån. Många av de här namnen är ju nya, eller rättare sagt alla är nya. Många av modellerna känner ni igen från Classic-serien, men två av dem är helt nya. Och här kommer en av de nyheterna. Det är Åby skogsyxan, som är en intressant hybrid. Hela 24 tums skaft som är väldigt smäckert, men ett lite lättare huvud, 0,7 kilo. Och sen har formen något av en snickaryxas form och äggen är skandinavisk. Raka slipfaser alltså. Och det här är en intressant blandning av en yxa som verkligen funkar som allround. Går vi upp lite mer i vikt till ett yxhuvud på 0,85 kilo. Så har vi jaktyxan då, som nu heter Ekelund. Som har 20-tumskaft och en fasad nacke som kan nyttjas då vid flåning av större vilt. Sen har vi snickaryxan då, som heter Stålberg. Också 20-tumskaft men rakt. Trevlig pjäs att snickra och timra med. Sen kommer vi till en av mina favoriter, den jag ofta släpar med mig när jag är i skog och mark. Det är kvarfot. Huggyxan eller fällyxan. 850 hekto. Sen har vi ett långt 26-tumskaft. En smidig och slank pjäs som ändå kan leverera tillräckligt mycket kraft för lite grövre jobb. Sen kommer andra nyheten som vi inte har sett tidigare i Classic-serien, och det är då huggyxan som man kallar för Hult. 1,5 kilo klyvyxskalle med en vackert polerad ägg och hela 30 tums rakt handtag. Och till sist då har vi kastyxan, Vetterhall, också 30 tums skaft, rakt, dubbeläggad yxa. Syftet med den här är ju då primärt som en kastyxa, men historiskt sett så har ju dubbeläggade yxor nyttjas inte minst i staterna. Där ena äggen fick vara den vassaste och en andra äggen lite mer fulägg, om man får säga så. Som man använde den sidan när man jobbade närmare rötter och sten på marken. Ja. Så vad är egentligen nytt då på Hultafors Premium Access jämfört med Classic-serien? Jo, för det första så ersätter ju den här serien Classic-serien. Som ni ser på skaften så utgår logotypen där det stod Classic under Hultafors förut. Man har lagt ner en hel del jobb på att förbättra sina skaft. Man har lagt ner dessutom sånt som kanske inte syns, och det är ju då miljöarbete och effektivitet i produktionen.
Men annars så är det då, om ni jämför med klassikserien så var ju det sex stycken yxmodeller. Det här är ju åtta yxmodeller, så man har lagt till två stycken modeller. Den ena är ju Åbyyxan, tredje från vänster, och den näst till höger, näst sist till höger är ju då klyvyxan som man kallar för Hulta. Tack för titten! Det var väldigt trevligt att få visa upp Hultafors Premium Access. Hoppas vi ses på söndag, Bushcraft Sunday, öppet hus här på gården. Då kommer vi att snacka mycket om jakt och våra jägarutbildningar. Men framförallt så har ni även då möjlighet att klämma och känna på de här fina yxorna. Varmt välkomna då till Riddarhyttan. Ha det så bra så länge. Tack, hej!